Här har han blivit skuren, bredvid svansen. Allt fler djur i Sverige blir sexuellt utnyttjade av sadister. I Dalarna har flera fall skakat bygden. Ponystoet Silver knivskars till döds. Hon har svält upp som var nästan dubbelt så stor. Jag förstod att det var kört. Men åklagaren har en misstänkt. Ja, det är för jävligt. Och så berättar vi om Inger som anklagades för vanvård och fick sin tax omhändertagen under dramatiska former. Insider, onsdag 22.00.